Hej, Hans Rydsjö heter jag. Vi pratade sig för en stund sedan. Jag ringer från Barnombudsmannen. Ja, just det. Hej, Kristoffer Janvall. Mm. Jag gör en serie program som heter Samtal med samhället. Och jag såg nu att Anders Ygeman hade varit ute och sagt att nu ska man tvinga tveksamma fall till ålderstester om brott föreligger. Men var det så att Barnombudsmannen hade ställt sig tveksam till det där eller satt sig emot det? Ja, precis. Ja, vi är inte de enda som har gjort det. Även, nej, advokatsamfund. Ja, det såg jag. Men vi sticker väl ut där, antar jag. Ja, vi har ju åsikter om det. Ja. Men det som vi... Det är ingen stor fråga för oss just nu. Vi håller på att rulla ut våra stora årsrapport den här veckan. Så att vi har väldigt begränsat. Vi tog en intervju igår om det här. Det som, det som var i Svenska Dagbladet. Ja, just det. Men du, varför... Nej, jag tänkte inte intervjua dig, utan jag var bara intresserad av att höra liksom varför sätter ni er emot det här? För att det är väl bra om man konstaterar att barn inte är barn och att vuxna är vuxna, eller att man konstaterar att barn faktiskt är barn. Ja, just det. Ja, men det är ju utmärkt. Det har ju definitivt sin bäring någonstans att veta det. Vi är inte emot åldersbedömning. Nej. Vi tycker att framförallt i asylprocesser och tidigt i asylprocessen så är åldersbedömning viktigt. Vi anser dock att grundlagsskyddade rättigheter som fysisk integritet, då ska man vara väldigt noga med att det inte finns några andra sätt att göra det på än att man åsidosätter det. Det är vår synpunkt. Vi har skrivit en remiss som vi gav ut, eller som vi la upp på vår hemsida i alla fall den 31 januari. Jag kan skicka en länk till den om du vill. Mm. Det där är ganska tydligt. Har du en bra mailadress? Skicka den här. Ja. Där är vi ganska tydliga med vad vi tycker. Ja. Det är ingen jättelång missinlag heller. Ja, nej. Ja, men det är bra. Så kan jag komma tillbaka utifrån det i så fall. Ja, absolut. Mm. Absolut. Mm. Så det är inte så att vi tycker att man inte ska bestämma ålder överhuvudtaget. Men... tvång är inte ett sätt som vi vill göra det på. Vi tror att det finns andra sätt att göra det på. Ja, men framförallt så är det ofta i personens eget intresse. Att göra en åldersbedömning. Man får ju pension i rätt tid om inte annat. Man slipper vänta några år extra. Ja, precis. Men om det är så att man inte vill göra en åldersbedömning så kan man ju lätt istället att det kan komma till att bli en belastning för en. Ja, i bedömningen. Och det är klart, fast om å andra sidan om du vet att bedöms du vara under 18 år så blir du inte straffad, och bedöms du vara över 18 år så blir du det. Då är det kortsiktigt så gör man kanske valet då att det är bättre att slippa straff. Hade väl jag gjort det? Ja, precis. Mm. Ja, hypotetiskt så ja, det kanske jag hade gjort också. Jag vet inte. Det ser väldigt långt ifrån mig. Men jag mejlar naturligtvis till dig och jag får också mitt telefonnummer och sådär. Ja, men...